Det kommer lite skönja. Jag ska skönja nu. Jag har 2-3 veckor i den här båden. Ja. Är det din traktor? Ja, vad har du för typ av djur här nu då? Ja, jag har ju lite höne. Och så har jag ju fårlam. Vad vill du visa först då? Vilket ska vi titta på först? Ja, vi kan titta på hönsen först och sen kan vi titta på fåren och lammen. Och sen kan vi titta på de här dvärggästerna som vi inte har gett namn på ännu, som vi ska ge namn på. Och sen kan vi titta på alpaken, den där, på Laban och Malte ju. Aha. Och sen kan vi gå in i Loppis här och titta lite grann och så kan vi gå in i motionshallen och se där jag brukar motionera. Ja. Så kan vi ta en fika i Café Ägget och så kan vi gå in i gårdsbutiken. Det är hel dag här då alltså? Ja. Och så kan du se mig när jag är ute och kör traktor och när jag sätter igång tröskar. Ja. Okay. Ska vi ta hönorna först eller nu är Mats där inne va? Ja, det går bra då. Hur många hönor har du? Jag har 40 hönor. Jag har 10 000 höns. Alla år tidigare. Och du hade olika namn på alla de 10 000? Nej, det gick inte. Och det går inte ens på de här. Men de här 40, det går inte heller. Kallar jag, en som jag gillar speciellt, det är lite speciellt, kallar jag för Agda. Jaha. Ja. Vad är det för fabrikat på hönorna? Det heter Loman. Loman. Det är tysk höna. Kuxhafen. Och nu ska jag ge dem lite godis här. Vem är Agda nu då? Ja, vi ska se nu Agda. Det är lite som är lite ljusare i pälsen. Jag tror att det är, Agda är den tredje där. Du ser den tredje lite ljusare, den där. Den tredje därifrån. Okay. Ja, det är Agda det. Ja, men har du en tupp också här då? Nej. Och de här hönorna, de tycker de är lite isolerade här. Så att de vill gärna ha en tupp och jag ska skaffa en tupp till dem. Okej. Okay. Ja, då blir det bättre trivsel. Ja. Och det räcker med en då eller? Ja. Du vet, man får inte ha med en tupp. För då passar de andra, då vaktar de andra tupparna. Ja. Så att då blir inget gjort. Men hur hinner han med alla de hönorna, tuppen? Men det är heltid. Okej. Okay. Och sen får de lite havre här nu. Och det är de sugna på. Det är som lite godis för de havre ju. Annars får de ett helfoder heter det. Med pellets. Men detta är det, tycker de är trevligt. Hur ofta utfodrar de här? Ja, en gång då. Okej. Ska vi gå vidare till nästa begivenhet? Jajamän, då tar vi fåren och lammen här. Ja. Vi går förbi de här hjärtorna. Ja. Så får du en bro över här sen. Snart. Ja, en bro över där, ja. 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 Det blir en bro mellan dig och mig. För jag är på andra sidan. Ja, det är härligt. Men jag tycker det har varit... Ändå har det varit en bro oss emellan. En osynlig. Men nu blir det på det viset också. Ja. Det blir dubbel bro oss emellan. Ja. Ja, det är härligt ju. Hur gammalt är det här byggnaden? Var det... Denna byggnaden? Ja. Var det samband med branden eller var det bara den andra? Nej, det är 30-tal år. Okej. Här har du mängder med... Här har vi lammen och fåren. Och de här... Här är 25 får. Och så är det 30-35 lamm. Och de äldsta är en månad bara. 3 månader? En månad. Lammen alltså. Ja. Och de yngsta lammen är väl en vecka. Aha. Ja. Det är löpande här. Eller hur många kullar har de? Ja, de har lammat alla tackorna nu. Ja. Så att nu är det de här tackorna ska klippas nu om en vecka. Jaha. Ja, då har vi en frisör som kommer hit och klipper dem ju. Okej. Okay. Hur många har du här sa du? Hej, 25 tackor och cirka 35 lamm. Okej. Okay. Mm. Hur många får de när de får? Ja, 1,5 i snitt. 1,5? Ja. I snitt. Ungtackorna får inte mer än 1 lamm. Men sen, de äldre tackorna får i allmänhet 2 lamm. Men här är ju ett 10-tal ungtackor så det är därför det blir så ungefär.
Jo, vi har haft två lamm här sedan 1974. Mm. Ja. Det är eget hö du ger dem här? Nej, jag köper. Det är en silagechef för detta. Och det köper jag av en kollega i lantbrukarskolan. Jag känner mycket väl. För att vi producerar inte eget hö. Vi har bara betesmark här nere. Okej. Okay. Ja. Mm. Ja, och vad gör du av de här små? De står här nästa år. De små lammen? Ja. Ja, de har vi då till hösten, till oktober, november. Och då slaktas de faktiskt ju. Okej. Okay. Det kommer många hungriga människor som köper lammkött då ju, mm, av mig. Men de stora, hur länge har du dem då? Ja, de kan man ha högst 5 år. Högst 5 år gamla, okay, är de här. Mm. Det är en våldsam produktion här ju. Ja, det är en del ju. Ja, det är. Men du vet, jag har 10 000 höns innan. Då får jag ha lite annat nu istället ju. Bollen först ju. Det är en bra terapi för mig. Men har du en kompis? Ja, ja. Har du några namn på de här också? Ja, detta är 95-56. De har nummer? Ja. De är numrerade alla. Det måste de vara. Det måste de vara alltså, va? Det är lag på det att det ska vara. Aha. Men det ska vara registrerade. Okej. Okay. Och det för man en journal på det i en särskild bok om man har. Mm. Mm. Och här får jag till och med sig upp då och se om de i kaffodet här på det är inte precis någon himmelsk kör det här. Det är mer bröl. Det kan man kalla för det. Lammen, du vet, de äter inte sånt här så mycket. Utan det är tackarna som gör det. Aha. Ja, de är sugna på så här du ser. Så tända de blir nu. Mm. Ja. Mm. Då så ska vi väl hoppas att ditt barnbarn ser de här djuren. Theo, ska du hälsa? Theo? Säg något. Ja, det ser vi fram emot, Theo, att du kommer hit här. Det ska bli roligt att få visa dig allt. Och jag tror att du tycker det blir jätteroligt. Du är välkommen hit, Theo. Och även din mamma, min dotter Maria. Mm. Mm. Sen har du fler djur också? Ja, vi ska titta på det. Här får de vatten att dricka. Okej. Okay. Mm. Och det fylls på automatiskt där, va? Namn på ännu. Jag har inte haft dem mer än 14 dagar. Nej. Detta är det heter där. Det är dottern och det är mamman. Okej. Okay. Alltså mamman är där och dottern är där. Ja, har du någon namn på dem? Nej. Och det har vi en tävling nu. Och då får lägga en låda här. En förslagslåda på namn. Och då på onsdag nästa vecka så är det slut med det förslaget. Är häftigast och passar bäst igen. Då blir det ett pris till den som har vunnit det. De har skrivit när och de har vunnit det. Det blir trevligt tycker jag. Ja. Det är många som har gjort det redan. Ja. Det är mycket bra. Ja. Sen har du några ovanliga djur här borta. Ja. Lavar de alltid menar du? Ja. Ja, de var jävligt. Varför skaffar du dem? Ja. Var du intresserad av just dem? Ja, det är. Och till kaféet och runt om här att jag har det som dragplåster också så här kommer mycket barnfamiljer och kunder som kommer hit och då smittar det av sig att jag har de här djuren och då ökar ju kunderna. Okay. Så det är bara annonsvara. Ja, PR. PR, ja. Riktigt. Gillar du de här speciellt, den här typen eller? Ja, jo, det var härligt. De är ju, de har akklimatiserat sig bara. Jag har ju bara haft dem sedan augusti månad förra året. Alltså, du har aldrig haft sådana innan? Nej, aldrig. Inte de sista 80 åren i alla fall. Ja. Nej. Och nu är detta Malte här, det var ju nu. Vad använder du dem till?
Ja, till, ja, alltså, man kan ju kela lite med dem och man kan ju... Kramdjur då? Ja. För gamla? Ja, för äldre. Ja. För äldre. Ja. Ja, och sen har jag ju dem, man klipper ju dem nu i maj månad en gång om året. Ja. Och den ullen är ju fantastisk. Använder du den till något? Nej, jag har inte klippt den. Vi har inte klippt den någon gång innan. För man klipper ju dem bara i maj månad. Och då ska vi se vad vi ska göra. Jag ska sälja ullen till högstbjudande. Ja, är de... Det är väldigt fin ull ju. Okay. Det finaste ull man kan tänka sig. Ja. Och de här djuren, alpaka, de går ju, vistas ju i bergstrakten i Sydamerika. Okej. Okay. Så du vet. Mm. Är de snälla och tillgivna? Ja, de är ganska det. De är, har väl varit lite reserverade tidigare, men de har blivit mer och mer tillgivna, tycker jag, så länge jag har haft de här. Så du har inte dem som kramdjur ännu då? Nej, men det är på G. Du får bygga upp den relationen. Ja, just det. Och nu på fredag i nästa vecka så ska vi ju ha lite aktiviteter här på Fritula. Och då ska vi ju ha... ju i gårdsbutiken och i... Vi har en annons in i tidningen då på onsdagen, dagen innan Kristi Himmelsfärd då. Att vi har... då sätter vi annonsen så här, något liknande. Möt våren på Fritula. Besök vår gårdsbutik och vår Fritula Minizoo. Minizoo kallar vi det här för. Och bland andra saker också. Ja. Och då ska vi också ha... Ja, vandra med dem lite runt om här. Ja. Och sen ska... Men det går inte att rida på dem för små? Ja, det är lite svårt. Ja. För de blir ändå tamare ju. Ja. Men det är kanske... det inte de som spottas när de blir arga? Nej, det lär man just att spotta. De här spottar inte precis. De kan spotta om de blir väldigt hårt trängda. Men annars gör... Men lär man just spottar ju rätt ofta. Ja. Men de här är inte farliga med det. Vilken var vilken? Han är... Det är Malte, det brune. Och det är Laban. Ja, jag Laban, ja. Godis. Tror du jag har godis i handen? Ja, du ska få godis nu, ja. De är så härliga, alltså. Nu ska vi se. Nu ska du få lite godis, så ska du se hur det ser ut. Men de äter gräs här sen? Ja. När det växer? De inte som... Jo, de äter gräs på det här. Och så får de ju hö på vintern här. Och så får de lite kraftigt här. Ja. Det tycker de om. Det är godis detta. Ja, och du hade inga planer på att ha en hona och en hanne och... Jag är lite för... Jag hade varit ett par år tidigare så jag inte hade varit så gammal. Så kanske jag hade haft lite avsarbete. Ja. Men det tycker jag inte nu. Detta är två hingstar som är kastrerade då för förra året. Och de är så lugna och fina. Men de är inte syskon de här två. Uh-huh. Du ser att den har så blåa ögon. Ja. Och det har inte Malte. Uh-huh. Men de klarar sig här på vintern också då? Jajamensan. Du vet, i bergstrakten och Sydamerika är det ju kallt ju. Så är det. Vintern är ju perfekt här ju. Ja. Ja. Och det ska bli roligt att gå med de här. Mm. Och sen det ska vi räkna med bra aktivitet då på fredag nästa vecka. Vi ska ju också ha lite musikundervisning här ju.